Kom igen Ivan. Kom igen Ivan! Kom igen! Posta upp, bicepskontroll, posta upp, bicepskontroll, posta upp. Bicepskontroll. Jag blir redo, posta upp och dra in armbågarna. Bicepskontroll, låt han inte kontrollera, bicepskontroll. Bicepskontroll. Jag blir redo, posta upp. Ta din rumpa mot hälarna, rumpa mot hälarna. Rumpa mot, där, bra. Där, ja. Passera, akta alltså. Lägg tyg på han. Där, ja, så. Håll där, låt han inte komma igenom. Lägg ner axeln. Håll runt huvudet. Hjälp runt huvudet på han. Låt han inte ha det. Hoppa ut huvudet nu. Bra Ivan. Ivan, du vill inte vara i gard. Passera garden nu, börja upp med gard. Jag passerar. Nu, upp ett knä emellan. Bra. Glid med knät. Jobba på passera. Kik ut. Dra huvudet. Släpp inte huvudet nu. Där. Passera. Knee slide. Fortsätt. Kontrollera nu Ivan. Slappna av. Giljotin. Akta sit-outen. Akta sit-out. Bra Ivan. Kontrollera och slappna av. Där, bra Ivan. Slappna av Ivan nu, slappna av. Där, bra Ivan. Vi kan ta dragkök om man har det nu. Knä till mellan, upp ett knä, akta benlås. Ett knä mellan, akta benlås. Glid knä mellan. Bra Ivan! Bra, knee slide. Upp igen Ivan. Akta plangen, brygga. Skydda armarna, T-Rex. Skydda armarna, akta på armbar. T-Rex där. Så ja, in med armbågarna. Där. Akta armarna. Akta strypning. Brygga runt han och lägg press på han. Brygga runt han och lägg press på han. Brygga till Ivan. Där också. Lägg press på han Ivan. Lägg press på han Ivan. Där ja. Passera. Passera upp ett knä och passera nu Ivan. Nej, jag klättrar. Ivan, var med posta. Sätt dig med rumpa mot hälarna. Tyng bakåt, han ska på armbar. Ser fan inte på den sidan. Dra skred. Dra sträck till höger, lägg dig på det. Dra sträck till höger, lägg dig på skräck. Dra sträck ner nästa. Ivan. Anhållet. Kliv över! Bygga. Bra Ivan! Passera nu. Stopp.